Vad tycker du om bokmässan egentligen? Jag är ju kluven eftersom jag, eller vad ska man säga, det är ju en mardröm för alla vi som är sköra att prata och aldrig vara säker på att någon riktigt lyssnar. För det är ju det som händer ju när man hör sålet. Alltså, man vågar knappt titta ut bland publiken därför att man tänker att det är ingen som riktigt lyssnar. Och då tänker man ju, varför är jag här överhuvudtaget när ingen egentligen är intresserad? Alltså det är sådana tankar som byggs på då. Och det finns ju ingen, det finns ju väldigt få lugna rum utan de här seminarierummen. Och därför så är det ju väldigt omtumlande för mig. Tre dagar här, då är jag ju verkligen i behov av att komma härifrån, om man säger så. Har du något sånt här, ditt värsta bokmässeminne eller något sånt? Ja, men jag har många. Jag minns när jag hade skrivit en bok med Carina Gynning som heter Privat, som var en mejlkorrespondens mellan mig och henne. Det var ju alltså 2006 kanske, och det var ju väldigt få som visste överhuvudtaget vem jag var då. Gynning däremot var väldigt, väldigt känd, och det var signeringar då. Och det var ju så kul att det var så lång kö. Men det var ju då så att när de kom fram till vårt bord, mitt och Gynning, så var det kanske så att det var väl bara en av fem som ville ha min namnteckning. Och det förbluffade mig, för jag tänkte, jag har ändå skrivit boken också. Jag kan väl ändå få skriva mitt namn i den när jag ändå sitter här. Men det var några som var väldigt noggranna med att de absolut inte ville att jag skulle kladda ner boken, utan de ville bara ha då Gynnings namnteckning. Och det var ju, det var mörka tider ju såklart. Men hur känns det i år då, när du kommer med just den här boken, Glöm mig? Då tänker jag att det är ju bokmässan är ett spektakel där i vilket den här boken kanske inte riktigt passar in. Förra året så skrev jag en bok med Sigge Eklund som heter Tid, och som ju var ett spektakel. Lanseringen var ett spektakel som liknade spektaklet bokmässan. Så det gifte sig ganska bra då. Förlaget ville att vi skulle ha ett Alex och Sigge-tåg som åkte ner mot Göteborg och sådär. Och det var ju festligt ju. Att prata om den här boken i den här miljön är ju inte lika självklart, tycker jag. Nej. Jag fick faktiskt en tanke när jag läste den för kanske 3 veckor sedan, att vi skulle ställa in dagens samtal. Jag kände liksom spontant att den här boken är för allvarlig att prata om på en scen där det stojar i bakgrunden. Det finns ett mörker i den som jag som har följt det länge tycker jag har liksom sett i vissa glipor i din person och det du har gjort. Men här får vi stirra rakt in i det mörkret. Fullt ut. Ja, så är det ju. Ja, verkligen. Nej, men det är ju... Nej, men det är ju så att jag fortfarande ju inte ens kan prata om boken liksom speciellt bra med folk som jag känner mig bekväm med, och därför så blir det ju såklart extra svårt att göra det. Alltså jag känner mig inte obekväm med dig, Erik, men jag menar bara att på den här scenen och så där, det är ju en bok som ju handlar om allting som är jag på något sätt, som ju förklarar mig väldigt mycket, och därför så är den ju väldigt viktig för mig på något sätt, om du förstår vad jag menar. Men jag hade inte någon tanke. Jag tänkte, när jag fick höra att vi skulle göra den här intervjun, så blev jag ju glad eftersom jag följer din podcast väldigt noga. Jag har lyssnat på alla avsnitt sådär. Så jag hade aldrig någon tanke på att vi skulle ställa in det. Däremot så tänkte jag, hur ska det här gå? Alltså hur ska ett snabbt samtal gå till? Det tänkte jag ju. Men jag har några idéer på hur vi ska få den här bubblan att bildas kring oss. Och bubblan kanske innesluter publiken också, som blir tystare och tystare, mer koncentrerade, öppnar och öppnare. Uttråkade. För dina ord. Nej, det tror jag absolut inte. Så jag tänkte ändå börja i, egentligen kanske inte i boken, men ändå i en väldigt allvarlig fråga. Är du fortfarande lika rädd för döden? Ja, det är ju. Det är ju så att jag ser på döden som någonting väldigt definitivt. Ja. Alltså jag tror inte på ett liv efter detta. Tyvärr. Och det gör ju då, med den inställningen så blir det ju väldigt kort tid som man har på sig. Alltså om man betänker
det som är, allt som har hänt innan och allt som kommer hända efter den här lilla blinkningen som man då existerar, det blir ju väldigt deppigt, ja. Alltså, inte bara det, utan det blir ju, det är ju som att man står på en avgrund och tittar ner när man, när jag på riktigt tänker på det. Så att jag minns när jag frågade pappa någon gång mot, alltså, när han var gammal, då hade jag börjat känna dödsångest själv. Jag kanske var 20 år. Och då frågade jag honom, med åldern så måste det vara så att dödsångesten, att den minskar, att man öppnar famnen för döden eller att man accepterar det. Och då tittade han på mig och sa han, det blir bara värre och värre för varje dag som går. Och det var ju inte så trösterikt då. Han var ju inte så trösterik, alltså, i det fallet. Han hade ju inget emot att lämpa över sin dödsångest på mig, så att säga. Så att, och han hade också rätt, ja. Det blir värre och värre för varje dag som går. Men när du tittar ned i den där avgrunden, vad är det då du ser? Ja, det är ju då den stora meningslösheten i att finnas till. Och den är ju liksom obegriplig och otroligt sorgsen. Tror du att det finns någonting som kan bota den sorgen? Nej, jag vet inte. Jag märker ju att dödsångesten ökar när jag mår dåligt på andra plan. Så att jag tror att ett allmänt välbefinnande och sådär, alltså, det gör nog att det känns som att dödsångesten ibland är en sista utpost, alltså, i fråga om ångest. Alltså, jag mår dåligt, så visar sig då det här illamåendet på, alltså, i hur dåligt jag känner inför döden och sådär. Så det är liksom, det fluktuerar lite fram och tillbaka. Men jag tror aldrig att jag blir av med den helt och hållet. Det tror jag inte. Det är ju, men däremot så är det så att jag tvingar mig ju själv att liksom att koppla bort den med barnen. Därför att jag vägrar att göra det misstag som pappa gjorde. Så att jag men till exempel med min flygrädsla är ju i stort sett borta nu, därför att jag har helt enkelt bara tagit bort den ur systemet. Det går inte. Jag kan inte sitta och gråta inför mina barn på flygplan. Jag tänker inte göra så mot dem. Därför så har ju barnen gjort att jag i alla fall har kunnat liksom parera det. Men det är fortfarande så att jag vaknar på natten av mitt eget skrik. Är det sant? Ja. Mm. Och att min fru ibland säger att jag får sova i annat rum därför att våra barn kommer in till oss, och då vill inte, hon vill inte att mina barn ska vakna av sin fars ångest. Och varför skriker du? Det är alltså insikten att du snart är borta. Hur kan du inte skrika? Alltså, vad fan? Det är du som är sjuk. Varför skriker inte alla hela tiden? Ja, kan man ju exakt. Fråga sig. Det är det som framstår för mig som allt mer obegripligt, att folk inte liksom spårar ur, kollapsar. Men tänk om de gör det då? Att alla skriker på sitt sätt. Ja, men, men är det verkligen så? Ja, det känns ibland som att liksom dödsångesten är någonting som träffar en människa någon gång i en busshållplats. Och så vandrar man vidare i livet och fnissar till. Och så kommer det tillbaka på dödsbädden. Alltså, jag frågar mig varför folk inte liksom, varför vi inte här i den här salen hör ångestvrålen överallt. Alltså, det hade ju varit rimligt ju. Mm. Att folk inte i större grad, högre grad, känner fasan, ja, som jag. Men jag tror ju, det här kommer låta väldigt pretentiöst, men jag tror ju att litteraturen, när den är som bäst, är det skriket fångat i luften och tryckt ner i en bok. Men det tycker inte jag är pretentiöst. Det tror jag är helt sant. Mm. Verkligen. Mm. Vad säger du om dina barn ställer frågor om döden? Nej, men jag försöker vara uppriktig och alltså, jag säger då, jag öppnar ju för en möjlighet att det finns ett liv efter döden. Min dotter är väldigt intresserad av Jesus nu, tyckte jag att det var ju oschysst det som hände med honom och sådär, och då säger jag att en del tror fortfarande att han var Guds son då, och en del tror att det inte var så. Så att, och då har ju hon då valt att tro att det är Guds son, för det är mer trösterikt ju. Så att hon är ju då troende på något plan. Mm. Som du.
Och där har ni alltså, något gemensamt, du och min dotter. Jo, men det är för att jag fortfarande är bara 6 år. Ja, jag menar det. Och när jag insåg att den 6-åringen fortfarande bodde i mig och att jag kunde få kontakt med den. Ja. Det var då ropet och skriket i natten liksom tystnade. Ja. Var det så? Ja, absolut. Ja. Det var så precis. Ja. Men du har nu förlorat din pappa. Det är 10 år sedan kanske. Ja, det är 13 år sedan. 13 år sedan. Nästa på dagen, eller det var 13 år sedan och en månad. Mm. Och sen så har din mamma också gått bort. Mm. Så du är äldst på något sätt. Förutom din, du har en storebror också. Ja. Men du tillhör den gamla generationen i din familj. Den som ska dö näst, ja. Mm. Ja, just det. Exakt. Tack för att du påminner. Ja, men hur känns det? Nej, men att vara... Det hade ingen förberett mig på. Att vara utan... Hur det var att förlora båda föräldrarna. Jag var inte beredd på det. Alltså jag... Att förlora min mamma var ju som att förlora min pappa igen. Det var märkligt alltså. Jag minns att det var jävligt omskakande, för att jag hade läst någon text om att förlora sina föräldrar var som att förlora, att vara ett fotbollslag som förlorade båda sina mittbackar. Tyckte jag. Jag vet inte vem som skrev det. Har du koll på det? Alltså när det gäller fotboll alltså. Ja, det är inte du. Nej. Det mittback säger inte mig så mycket. Nej, men mittback är ju avgörande då för att kunna spela fotboll. Är Zlatan mittback? Nej. Han är inte avgörande alltså. Men är du dum i huvudet eller? Skoja. Okej. Nej, men, och jag kände ju inte det, men däremot så kände jag att det var som att man dansar i liksom i ring så här, på midsommarafton, och så har man har sina barn här i handen, och så har man sina föräldrar här, och det är livet. Så dansar man, och dansen är livet. Och så bara i dansen så bara försvinner liksom sina föräldrar. Det är ju helt det är obegripligt. Om man dansar och man bara, var är mina föräldrar någonstans? Dansen fortsätter ju tyvärr. Och det liksom går fortare och sådär. Och det är liksom, så det känns som att hela livet, man har inte balansen kvar. Man, någonting som bara fladdrar löst i livet. Och det var jag inte alls beredd på, att det skulle vara så omskakande. Att då under att förlora sina föräldrar när så ung som jag ändå var. Alltså, båda dog ju för jag hade fyllt 40 år. Så det var nej, men otroligt. Alltså jag hade inte förväntat att det skulle bli så starkt, och också att pappa kom tillbaka till livet. Jag minns när vi dagen före mammas begravning var vi hemma hos mammas lägenhet och skulle liksom, du vet, titta på sakerna innan det kom en budfirma och tog bort allting till sopen. Alltså ville vi ha någonting. Så vi stod där och tittade och så ville ha den här ljusstaken och sådär. Och då så kände jag att vi blev osams om en sak. För vi hittade ett brev från mamma där hon berättade hur hon ville ha begravningen, och det var ju alldeles för nära inpå. Och då blev vi osams då, bröderna emellan. Hur skulle vi göra? Skulle vi följa mammas som vilja eller skulle vi fortsätta som vi hade planerat? Och då var min första reaktion, det här måste pappa bestämma. Mm. Så jag liksom lyfte luren nästan för att ringa pappa. Det hade ju inte, du vet hur det är när någon nära dör, så, eller det kanske du inte vet, men när pappa hade dött då lyfte man ju luren det första halvåret ibland i en reflex när man gick in i en bil eller sådär. Mm. Och sen så bara dog ju hela systemet, när man förstod att jag kan inte nå honom. Men sen försvinner det. Men 13 år senare så kom det tillbaka ofta då under den perioden att jag måste ringa pappa. Så det var liksom, det var väldigt speciellt att det hände. Men vilken tröst har det inneburit att skriva om dem? Trösten är väl inte rätt ord, men däremot har jag ju i min sorg varit feg, eller jag vet inte. Jag har i min sorg, eller det har varit en icke-sorg väldigt mycket, att jag har skjutit ifrån mig. Jag minns när pappa dog så gick jag in i ett arbete väldigt mycket. Jag översatte, undertextade tv och film. Beverly Hills bland annat. Så
då satt jag med och jobbade fram till 3 på natten för att inte tänka på pappas död och sådär. Att skriva om det gör ju att man tvingar sig själv i det. Det går inte att fly undan det, utan när man sitter med sin text, då är det omöjligt att inte göra någonting annat än att tänka på det och att gå igenom det. Så att i den meningen så är det ju ett sorgearbete såklart på något plan, eftersom man ju ändå tvingar sig själv att gå igenom det. Så att, ja, om du förstår vad jag menar. Vad tror du din mamma hade tyckt om boken? Glöm mig. Ja, jag tänker på det en hel del. Mm. Jag tror att hon hade varit väldigt omskakad, därför att jag tror inte att hon hade kommit ihåg så mycket av de här sakerna som jag beskriver. Alltså de här minnena som jag har gått igenom så många gånger de senaste 30 åren. Jag tror inte att hon kommer ihåg det. Jag blir perplex nu, för jag var nämligen på en signering. Då kom det fram ett medium till mig och sa: hej, jag är ett medium. Jag har kontakt med din mamma just nu. Hon vill säga några ord. Vad sa hon? Nej, vill du höra vad hon har att säga, frågade hon då. Och då tänker jag då, jag kommer att tänka på den här historien när Paul McCartney fick ett... Det ringde på hans dörr och det var en kille som sa att hi, I'm Jesus Christ. Och han, på McCartney, tänkte då att det är det antagligen inte. Men det skulle ju kunna vara det. Alltså, det finns en liten chans då. Och då vill inte han vara den som säger nej till Jesus då. Så han släppte in Jesus och de tog en kaffe. Och sen så åkte de iväg och spelade in When I'm 64. Och han fick spela maracas i slutet. Jesus Kristus då. Det är en, och då tänkte jag på honom. Du kände samma sak här i signeringsbordet. Antagligen så är det ju inte så att hon har kontakt med min mamma. Nej. Jag tror inte på det där. Nej. Men det skulle kunna vara så. Och jag vill inte liksom... Alltså jag sa, berätta, vad säger hon? Då blev alltså det här mediet min mamma. Och... Vad hände? Nej, men det var ju det mest... Ja, men jag måste säga att det var det mest... Bland det mest... Liksom det värsta övertrampet jag blivit utsatt för i mitt liv. Att en person påstår att hon har kontakt med min döda mamma. Det är ju därför jag hatar religion och vidskeplighet och sånt där. Därför att det där är liksom... Ja, men hon sa då, hon sa förlåt till exempel. Någonting som min mamma aldrig sa. Och jag blev så jävla tagen att jag inte kunde hindra henne. Hon fortsatte att säga saker om att jag menade inte. Det var alkoholen som pratade. Hon sa saker. Och sen till slut så blev hon väldigt till sig, den här kvinnan, och började gråta. Och då skingrades vi av att det kom in folk som tog oss åt sidan. Då skrek hon... Hon har mer att säga, och gav hon en lapp. Det var väldigt, väldigt speciellt, som du kanske förstår. Men förlåt, din fråga var ju då, vad skulle hon säga? Och då hade jag faktiskt pratat om just detta i det här samtalet innan. Och då berättade jag, då återgav jag då ett minne som jag skriver om i boken, när mamma skulle tapetsera om i vårt barnrum med elefant, eller list med elefanter i taket. Jag och min bror fick titta på om vi var tysta, så där, för det var svårt att tapetsera. Och vi stod där och tittade, och det blev så fint då. Och sen så tapetserade hon då. Och när hon var färdig så var det en glipa då mellan två tapeter, så man såg den gamla tapeten mellan då. Och då så sa min bror Niklas, där mamma har det blivit fel. Och jag förstod redan då att det här är så här, det var inte bra att Niklas sa så. För nu är det fara. Och då blev hon då rasande och rev ner alla tapetvåderna och kastade dem liksom i en stor hög runt oss, en efter en, i ett utdraget raserianfall. Och sen så lämnade hon då rummet. Och det här återgav jag då. Och då sa jag att jag trodde att mamma skulle komma ihåg det. Det här med händelsen som jag har tänkt på så mycket, den finns inte i hennes liv överhuvudtaget. Mediet sa då att jag minns tapeterna. Vad tror du din mamma skulle tycka om titeln på boken? Som alltså är Glöm mig. Jag tror inte att hon skulle ha några synpunkter. Alltså det är en otroligt märklig fråga, tycker jag. Men, eller vad menar du? Varför ställer du en sån fråga?
Alltså det, jag var nyfiken nu, jag vill inte, jag bara menar att för den titeln på boken är väldigt speciell för mig, därför att det är ju, glöm mig var ju uppmaningen som jag fick från min mamma genom min barndom och ungdom och liksom vuxna ålder. Alltså också som 35-åring kunde jag få sms mitt i natten där det stod glöm mig. Och det är ju då hennes vilja att, ja, att få vara i fred med sitt drickande. Alltså. Det är ju hennes sätt att välja alkoholen före mig. Men det är också så otroligt starkt eller obehagligt för en son att liksom få ett sånt meddelande. Så att därför så... Jag tycker att den titeln är... Jag vet inte. Jag tycker att den gör mig illa berörd på ett sätt som inte boken gör. Nej. Alltså, Nej, men det är ju därför jag ställer den frågan också. För att allting finns ju egentligen samlat i de orden. Ja. Och de, i där finns också en förhöjning av hela hennes liv. Det är ett stråk som blir synligt i de orden. Mm. Men här, jag känner att vi behöver få med oss lyssnarna och åhörarna här in i din familj. Och då ska jag säga så här att jag har ju följt dig väldigt, väldigt länge på avstånd. Vi har sett, så jag har intervjuat dig några gånger, men till största del så har jag, precis som många andra, följt dig som en medial person. Och jag tyckte länge att jag förstod vem du var. Jag förstod pappan, jag förstod relationen till dina syskon, jag förstod det som du tog upp i Älska mig, jag förstod det här narcissistiska draget, jag förstod terapin. Trots det, och då är jag ska inte förhäva mig själv, men man blir lite människokännare av att sitta och intervjua folk ofta. Men det var det väl antagligen för det? Jo, ja, det var jag när jag var 6 år och pratade med Jesus. Du är ju en... Exakt. Ja. Men, och det är det jag ska komma fram till. Detta förvånade mig. Jag hade inte förväntat mig innehållet i den här boken. Du hade lyckats dölja det här för mig, för den stora publiken. Och när man läser boken så förstår man att du har dolt det till stor del i din familj också. Och vad du har dolt, det är lika bra att säga rakt ut, det är din mammas alkoholism som var väldigt djup då. Jag skulle, det här kan vi prata om på väldigt många olika nivåer, men jag tycker att det här rent medialt är häpnadsväckande. Jag menar, du måste vara en av Sveriges mest transparenta personer. Det är det som gör att vi tycker om dig också. De som borrar sig bortom schablonbilden av dig vet att du, och det är därför som vi lyssnar så intensivt till dig, att du är väldigt uppriktig. Men det här visste vi inte om. Nej. Förrän nu. Förrän boken är ute. Vi visste inte att mörkret var så djupt. Vi trodde att det handlade om din pappa. Hans raseriutbrott, hans sätt att dominera familjen. Men det gjorde inte det. Det gjorde det kanske också. Men det här såret var djupare. Så den frågan är, hur kunde du hålla det här borta från alla, både offentligheten och till stor del människor i din omgivning? Det är ju livsuppgiften. Alltså, att hålla hemligheten. Att den måste bevaras alltså. Det är ju liksom, det är det viktigaste av allt då. Det som man lär sig från början. Att det här får aldrig komma ut. Det är liksom, det innebär slutet alltså. Det heter väl medberoende på ett term som jag tycker är otroligt läskig. Alltså därför den är så... Ja, jag tycker inte om den, men jag menar, det är väl det. Jag minns ju när mamma... Jag var 6 år, och eller 5 kanske, och vi lekte kurragömma, och vi första gången hittade de här tomflaskorna. Jag gömde mig i mammas klädgarderob. Det klirrade, och sen så öppnade mina bröder dörren för att de hörde då ljuden, och så var jag i ett hav av tomflaskor. Och det här var ju då fiffigt, därför att det gav ju då pant. Vi kunde panta dem då, 1 krona per flaska. Så att mamma smugglade in de här flaskorna i hemmet, och vi smugglade ut dem.
Och redan där och då, jag är 6 år, så förstår jag att det här är hemligt. Ingen som har sagt det till mig ens en gång, men det är alltså, det kommer omedelbart så. Det är till och med så att jag inte vet om pappa får vara med på hemligheten, så att jag liksom plockar undan de glasen jag hittar bakom bokhyllan så att inte ens pappa ska hitta det, för jag vet inte riktigt vad han vet och inte vet ännu. Tänk då på att jag är 6 år. Alltså, otroligt välutvecklat alltså. Och hur fort det går. Sen så blir man till slut, eftersom det är det enda man gör, väldigt skicklig på det. Det är därför jag har ju, alltså, på att bevara hemligheten, ingen gör det bättre än jag. Jag är otrolig. Och jag menar, det är fortfarande så att jag ju nästan mår illa fysiskt av att sitta här och prata om det där, för att det är fortfarande så att en del av mig känner att hemligheten måste bevaras. Och det är därför som jag vill sitta här också. Därför att varje gång som jag säger det, min mamma var alkoholist, så blir jag lite mindre medberoende. Alltså. Och det tycker jag är så... Alltså, jag blir fri. Varje gång jag säger det så blir jag lite friare. Men så att hur det gick till att hålla det hemligt, det är ju för mig inte alls så svårt, eftersom det har varit mitt stora livsprojekt från det att jag var 6 år fram till att jag var 35. Men hur gick det till rent konkret? Om vi tar din podd till exempel, du och Sigge sitter och pratar med era liv, ni är helt transparenta, ni pratar om liksom kärlek, fruarna, barnen, och du pratar om din pappa inte hela tiden, men väldigt, väldigt mycket. Mm. Men kring din mamma så är det en stor tystnad. Hur har du gjort rent konkret för att upprätthålla den tystnaden? Nej, men just Sigge är ju en av de få personer som jag ju har delat, som jag har berättat om, alltså hur sakernas tillstånd för. Så att du kunde då tillsammans saxa oss förbi det där, eftersom vi inte ville på något sätt berätta om det i podden. Men i övrigt så var det ju, alltså, jag tänkte på det här om dagen bara, att jag har ju haft, tror jag, 5 liksom, längre förhållanden med olika tjejer, och bara en av de 5 har jag berättat om min mammas drickande, och det är min fru. Men jag har ju haft, jag var gift förut och sådär, och inte ens då berättat. Men då måste jag ha sett det. Ja, de har sett det, och vid något tillfälle så har de också tagit upp det, och då har jag svarat med ett raseri som har varit det är ju att bli attackerad då. Så då har jag svarat med ett fruktansvärt vrede som har gjort att de har blivit rädda och inte vet hur det igen, ska jag tro. Och samma vrede möttes ju du av när du tog upp det med din mamma, eller hur? Ja, verkligen. Den vreden var ju, även om den var ju, ja. Ja, absolut. Den vreden var tystare dock. Det var en vrede som ju var, alltså, mammas vrede kunde ju vara uttalad, och alltså, den kunde vara verbal, men den var inte lika läskigt som när den var icke-verbal, alltså när vreden var tyst. När man som pojke fick gissa sig till vad man eventuellt hade gjort för fel och så. Det var ju den bestraffningen som jag tyckte var värst av allting som hände med mig. När man, alltså, jag var ju en liten pojke, jag visste inte vad jag hade gjort fel, och det enda som man gick runt och funderade på var vad jag har gjort och hur kan jag liksom göra så att mamma inte är arg på mig längre. Den här icke-kommunikationen, den här tysta vreden som man kände genom väggar alltså hemma när mamma låg i sängen, det var det mörkaste mörka alltså, i olika skepnader genom barndomen. Men vad hände med hennes vrede mot slutet av hennes liv? Nej, jag tror att mamma levde. Hon föddes och levde och dog i vrede. Jag vet inte om det blev någon skillnad även om hon var nykter, för det ska man ju då säga att vi fick ju henne att ta in på behandling sen, så i 2 år var hon nykter. Men vreden fanns ju kvar, vilket ju tyder på att det inte bara var att alkoholrelaterat, det var inte bara alkoholen som gjorde att vår relation var mörk, utan det var ju något annat. På många sätt var ju mamma ett offer för en barndom som ju var väldigt speciell. Hon var ju redan som 10-åring i stort sett utknuffad ur hemmet av
framförallt morfar, alltså hennes pappa. Hon blev ivägskickad på olika skolor och ja, så att hon blev ivägskickad när hon var 11 år och efter det så kom hon inte tillbaka. Så att jag, alltså det är väldigt svårt för en person som inte har några föräldrar att veta hur man ska vara förälder. Så att, och därför ser jag också väldigt försonande. Det hoppas jag att du märker i boken, Erik, att jag inte är... Jag hatar inte mamma. Jag är rädd för henne, men det finns inte så mycket hat mot henne. De enda gångerna jag kände hat, det var när hon var dum mot pappa, som jag älskade. Då kunde jag känna liksom en helig vrede. Men i övrigt var jag ju fylld av en längtan. Alltså jag ville ha tillbaka henne. Den här mamman som jag visste att jag hade, som jag ju hade minnen av att jag hade. En mamma som ju var nära mig och som älskade mig. Jag kände att hon älskar mig. Alltså. Det finns ju någonting i det där. När man känner att det lyser om ens föräldrar. Jag kände det mycket med pappa hela livet. Mm. Och den mamman hade jag, det vet jag. Och jag har minnen av det. Det var ju den, därför är ju mitt liv är en historia om längtan mycket. Längtan tillbaka till den mamman då. Boken är också en relationsberättelse om dina föräldrar och deras ändå kärlek på något sätt. Ja, uppfattar du det så? Ja. Ja, fan vad intressant. Varför att jag... Ja. Även om den kärleken kommer i väldigt små glimtar. Ja. Men den kommer ju ofta i där alkoholen finns med, måste man ju säga också. Det ska man säga. Och det är ju också talande. Det är väl antagligen därför jag älskar alkohol så mycket. Och hatar alkohol så mycket. Därför att i de här stunderna när mamma jobbade ju och pappa var ju pensionär. Mamma jobbade i näringslivet och pappa gjorde ordning för att mamma skulle komma hem. Vi städade lägenheten. Jag fick 30 kronor men jag städade övervåningen i den här lägenheten och Niklas fick 30 och man städade undervåningen. Och sen så gjorde pappa ordning charkuterierna. Det fanns inga charkuterier då. Men jag menar, det fanns mortadella. Och så fanns det ungersk pixalami. Och så fanns det taleggio. Alltså inte gård taleggio som man ju tycker om, utan vanligt taleggio. Och sen så fanns det också rädisor då som man doppade i salt. Och detta hade pappa då köpt. Och räkor ibland, färska räkor som kostade ibland 6,90, det var ju bra. Ibland 9,90, då var det dyrt till pappa. Ja, och det här höll han då på att mäcka med och jag fick vara med. När pappa liksom höll på att ta fram på diskbänken och liksom, han gjorde det fint med den här skärbrädan, han tog fram nubbeglasen och allting liksom pekade mot den här punkten när mamma kommer hem från jobbet. Och det var ju en gyllene stund då. Och så hörde man då liksom dörren öppnas och en väska släppas mot golvet och då kunde liksom kvällen börja. Och de satte sig ner och mamma liksom kom ju med bud från den stora staden också. Hon kunde härma någon som på jobbet som hade varit en idiot och hon liksom kunde berätta om olika skeenden och liksom olika saker som hade hänt och det var äventyr och det var någon som hade rutit ifrån och det var konflikter och de satt där och åt och så drack de nubbe och öl alltid. Alltid, alltså onsdagar, tisdagar, söndagar. Men då var det otroligt. Då ville inte jag vika en sekund. Alltså. Då fick jag fick vara där. Jag var tyst alltså, och lyssnade. Och liksom hittade signaler på att de älskar varandra kanske. Eller det är fint. Alltså, pappa sa jag älskar dig ofta. Och då svarade alltid mamma puss. Vilket ju var ett tecken på att det var inte riktigt så att som du då säger att det var kärlek. Men någon typ av i de här stunderna så var det ändå för mig var det magiskt då. Och där var alkoholen. Men, så när jag och Amanda då ses, förlåt som jag vet, men när jag och Amanda liksom barnen sover eller ja, vi tar fram, jag är ju charkuteriberoende efter den tiden då. Jag är ju galen i charkuterier. Du är ju charkens ansikte i det Sverige. Är, tack, vad gullig du är. Ja, men det finns någon har sagt till mig. Alltså att ja, men jag är rätt duktig på detta med charkuterier. Och får man en bra lomo till exempel och kanske har en chorizo från Iberico-grisen och kanske en livarå, en sån där en tung chitos då.
med vin på liksom i kvällen när alla sover och det är tyst och en cigg och med Amanda och prata om dagen som gått. Det är ju otroligt, för att då blir jag barn igen och allting är bra liksom. Det är det som är så jävla speciellt ju. Samtidigt som då alkoholen har ju haft enorma konsekvenser, förödande konsekvenser för. Men vad är det som får dig att sluta dricka när vinet är framme och charken är framme? Det som din mamma inte lyckades med. Ja, men jag för det första tror jag att det är någonting kemiskt alltså som jag bara haft rent tur med. Att jag älskade det första glaset. Sen blev jag allt mer ointresserad. Alltså jag tycker det andra glaset är helt okej. Okay, men jag tycker det tredje glaset oftast är ointressant. Mm. Så att jag dricker ofta, ganska ofta, men jag dricker nästan aldrig med brusad. Jag har inte varit full på hur länge som helst. Mm. Det är det första. Det andra är ju att jag är enormt vaksam på mig själv. Alltså jag är ju väldigt, väldigt vaksam på hur jag dricker. Mm. Jag kan inte liksom bara ta en öl eller så, utan allting föregås av väldigt mycket tankeverksamhet på ett sätt som ju har gjort att det till och med har blivit nästan ohanterligt för mig. Du kanske heller inte är lika arg som din mamma var. Nej, men det där är ju precis. För annars blir det förenklat, ja. Jag håller verkligen med. Jag har verkligen inte ärvt den där vreden. Vreden som min morfar hade också, som jag hörde när han skrek om oss barnen. De måste sluta böla, skrek han. Jag skrålade det här, böla. Det här ordet böla som förföljde mig varje gång vi var hemma hos mormor och morfar. Ja, och sen så mammas liksom ständiga vrede mot världen och mot oss. Mm. Den har jag inte. Det är faktiskt sant. I boken så har du en scen där du är hos en psykolog eller terapeut och gör någon typ av relationskarta. Mm. Och då visar det sig att på din pappas sida så är ändå relationerna i liksom släkten, de är hyfsat harmoniska. Men på din mammas sida, där är allting kaos. Mm. Och väldigt mycket pekar ändå mot just din morfar, som också var en sån ikon i liksom svenskt kulturliv och omhuldad på så sätt som de här 1900-tals manliga ikonerna är och var. Mm. Jag minns själv hur jag var, jag vet inte om du har varit här på Sigtuna stiftelsen. Mm, jo, det har jag. Ja, för där, Sven Stolpe var ju ofta där och jag fick en rundvandring och så kom upp i tornrummet, det vackraste. Men liksom, då sa de också att här har ingen ändrats än Sven Stolpes tid. Här ser det likadant ut. Och det var här det skedde. Det var här han hörde en ängels röst. Det var här han fann Gud. Jaha, så när han konverterade alltså, det var där. Det var utifrån liksom. Ja. Sigtuna stiftelsens egen storytelling. Men man förstår ju liksom den här vördnaden som finns kring honom. Men när du gör den här relationskartan så pekar väldigt mycket på honom som någon typ av mörkrets hjärta, om man får säga så. Ja, det får man säga. Fast det är säkert så att mörkrets hjärta kan ju vara antagligen också då är hans pappa eller mamma. Han är kanske eventuellt lika mycket offer som min mamma och som jag, men i den här kartan som vi gör så går vi inte längre än så. Då blir han då den första röraren alltså av ondska. Alltså, för mig är det en ond kraft som gör fruktansvärda saker. Det blir ju också tydligt med den här kartan eftersom när man gör streck mellan de här olika familjemedlemmarna så gör man ett rakt streck, så tror jag att det var, om relationen är god. Och om det är svajigt så gör man en våg. Så jag ser på pappas sida så är det liksom raka, fina streck då. Och på mammas sida så är det liksom oroliga vågor som snirklar sig upp mot den här Sven Stolpe då. Vilket ju tyder på att han det var ju där den här, det var i alla fall där vreden började. Det tror jag. Vi behöver inte gå in på alla de detaljerna, men alltså han behandlar ju din mamma oerhört illa. Mm. Man lider med henne. Det gör man verkligen. På ett helt annat sätt än man lider med dig. Alltså, hennes, det är psykisk terror. Ja. Och ändå hade han de här ljusa sidorna. Jag hittade någon gammal citat, eller rätt sagt någon gammal text av dig som är så rolig att du ger honom någon dikt.
tror jag. Ja. Och så svarar han. Jag kan det. Ja, du kan det. Jag behöver inte ens lära. Ja, vad berättar han då? Han säger alltså, jag är 11 år och har skrivit en dikt, en parafras på Viktor Rydbergs Tomten. Avancerat. Och då svarar han då, han kallade sig Krokus Fjärilsson. Alltså det var hans alter ego i sin korrespondens med barnbarnen. Bara det är ju underbart. Mm. Krokus, så stod det bara. Mm. Och då sa han då, jag har nu läst, vi har nu haft högläsning av din dikt. Vederbörlig högläsning, minns jag att han skrev. Jag förstår inte det ordet alls, för jag var 11 år. Och då skrev han då att om 30 år så sitter du fet och ordensprydd i den svenska akademin och dricker sockerdricka med de andra gubbarna. Och det var ju därför jag ville börja skriva, för jag såg ju det där framför mig. Mm. Tänkte jag att så kommer det ju bli, såklart. Så är det, alltså, eventuellt då. Det är väl inte för sent? Nej, jag menar det. Verkligen. Verkligen. Men det var ju, så att du hade helt rätt i det. Det var ju och alla de här historierna som mamma berättade om honom, det är ju liksom fantastiska. Alltså han är ju så jäkla rolig, va? Och snabb. Alltså mamma berättade ju ofta en historia om, jag tror inte jag skrev den i boken för den är kanske ett vidkommande, men jag tyckte att det säger någonting om morfar. Han var ju nära vän med Franske Bengtsson. Och, som skrev Röde Orm. Just det. Mm. Som ju är rätt bra. Ja, liksom. Nej, men det är ändå intressant att du inte tycker det, för att den är väldigt okristen. Men den är ju mustig och härlig. Ja, hur som helst. Kanske, ja, men det är så där de firar jul i Danmark och sen så är någon som hugger av huvudet på någon viking och ja. Så hamnar huvudet i öltunnan och så skrattar alla. Det är fantastiskt. Det är den typen av humor. Okej. Ja, men jag tycker det är topp 3 böcker någonsin i Sverige. Men det är, vi är inte överens. Nej. Då så var... Det här är ganska intressant också, för det är ändå två helt olika författarskap då. Sven Stolpes liksom, djupt kristna texter och så Franske Bengtssons mustiga skrönor då. Mm. Hur är de vänner? Man fattar inte det ju. Men det är de i alla fall. Och morfar åker ofta och hälsar på i Franske Bengtssons gård, och så varje gång så har han med sig då en bok, sin senaste bok då, till Franske Bengtsson, och Franske Bengtsson tackar så mycket och tar den åt sidan, och morfar märker att Franske Bengtsson nämner aldrig de här böckerna, där han får aldrig några bevis på att han faktiskt har läst dem, så han smyger upp en gång i biblioteket för att kontrollera då Sven Stolpe raden i bokhyllan, och han upptäcker då att alla böcker är osprättade, det vill säga helt olästa, och då blir det ju katastrof då. Det kan inte vara så att i Franske Bengtssons bibliotek finns det en lång rad med osprättade Stolpe-böcker, tänker Sven Stolpe, så han tar fram en sprättare och sprättar upp alla böcker då. Det tar lång tid för honom, men han tänker, det måste jag då göra. Och sen så tar han då sin senaste bok och så går han ner tillbaka till Franske Bengtsson och säger, nu ska jag högläsa för dig. Den här är min senaste bok. Den handlar om kristna värderingar eller någonting. Någonting som inte han brydde sig så mycket om. Alltså, och då så läste då Sven Stolpe, och man såg då på Franske Bengtsson att han liksom vred sig i konvulsioner av smärta, för han tyckte att det var så ointressant och uselt då. Och till slut så bad då Franske Bengtsson, snälla Sven, kan du inte sluta läsa? Det gör ont i mig att höra. Och då blir ju då morfar vred och kränkt och sådär. Och det märker då Franske Bengtsson, och då säger han då, det här är världens längsta anekdot, jag är ledsen, men då, nu kommer då punchline då. Ja, den här historien har jag hört så många gånger från mamma, som vi då ändå berättade då kuriositetsmässigt om morfar, som att han var en rolig gubbe. Då säger då Franske Bengtsson, förlåt Sven, du måste bara förstå att det är inte dig jag tycker illa om, det är dina böcker. Och då svarade då morfar då blixtsnabbt, vad lustigt, för mig förhåller det sig precis tvärtom. Och det här tyckte man då var fantastiskt kul då, att han kunde vara så kvicktänkt och sådär. Mm. Det är den gubben som man får höra om. Den här liksom slagfärdiga, liksom roliga farbror som är superintellektuell och som liksom alltid har en dräpande kommentar och som var Krokus Fjärilsson för barnbarnen. Men men där bakom fanns det ju någonting helt annat. Ju. Så är det. Men det är intressant att tänka på vilken, vad ska man säga, språklig miljö du har vuxit upp i. Du har den här liksom briljansen hos din morfar och som absolut finns hos din mamma också. Men det är också den här hårdheten. Det känns ju som att
alltså att vara med er vid middagsbordet och så läser din mamma tidningen och så säger din pappa någonting och så säger din mamma skjut fanskapet om den som tidningsartikeln handlar om liksom. Ja. Och det är ju liksom, det är hårt. Man hör ju dig lite där också, alltså din offentliga röst. Mm. Det här liksom hårda att skjuta från höften när du ser någonting som du inte gillar helt enkelt. Mm. Men det här, jag först tänkte jag att vi bara kan känna din mamma genom boken här för att hon har varit så osynlig. Men sen så kom jag på att nej, men det här stämmer inte riktigt. Hon hade faktiskt en blogg ett tag. Mm. Och den ligger kvar i alla fall till delar. Mm. Så att jag gick in på den och läste. Mm. Och då såg jag ju den här enorma berättarglädjen. Ja, eller hur? Mm. Den är fantastisk. Det är snacka om bra blogg. Mm, verkligen. Och att hon liksom filosofera över vad en blogg är och vad läsarna är och interaktionen på internet. Ja. Hon är helt med. Mm, och så verkligen. Finns det där mörkret också mellan raderna. Då hittade jag hittade en rad där som jag tyckte var så intressant, en av hennes bloggposter. Mm. Och den är så här. Hon skriver lite om kändisskapet. Det här är ju, jag tror att det är år 2007, så det är verkligen i den här liksom, nätet börjar slå igenom. Du börjar slå igenom. Det är mycket, det är hype kring liksom, bloggen. Ja. Och då skriver hon bara, jag har varit kändis, föddes med det, gifte in mig i det och valde bort det väldigt medvetet. Mm. Sen hon föddes in i en offentlig familj. Sen träffade hon din pappa som också var en väldigt offentlig person. Mm. Och sen så ville hon träda tillbaka eller glömmas bort på något sätt. Mm. Men den vägen har inte du gått överhuvudtaget. Du har gett dig in i offentligheten igen. Mm. Verkligen. Jag vet att du har fått liksom den frågan många gånger, men nu i ljuset av den här boken som avslöjar så mycket, som är ändå liksom den här stora pusselbiten som är så stor så att den är nästan hela pusslet. Ja. Varför var det så viktigt för dig att söka dig till rampljuset? Eller? Allt det där som din mamma valde bort. Om hon är glöm mig så är du se mig. Mm. Vad är det här för typ av paradox? Ja, men det är ju någonting som, det är ju en av de stora frågorna som jag har kring mig själv och som jag inte riktigt har, alltså som jag funderar på och som jag pratar med andra om och alltså jag tror att en del av det är ju att jag som barn ville få uppmärksamhet och som alla barn vill ju bli sedda och älskade och jag fick inte det och av min mamma i perioder och det är väl ett sår som finns kvar att i brist på att ha en mamma som älskar mig så vill jag att andra ska göra det alltså det kanske är hobbypsykologiskt men jag tror att det finns någonting absolut sant där någonstans samtidigt som ju jag kan ju må så otroligt illa av att vara i offentligheten och känna igen mig mamma där också. Jag avskyr ju överhuvudtaget. Alltså jag är ju så liksom socialt livrädd för liksom att synas, att vara, träffa andra, att vara med och jag vill aldrig det längre. Jag hade ju en period när jag var med överallt och nu vill jag inte vara med någonstans. Jag fattar inte vad som har hänt riktigt. Jag är fortfarande lite omtumlad av det och du har rätt i det. Jag får den här frågan ganska ofta och jag kan fortfarande inte riktigt besvara den för att den är liksom det är gåtan till allt på något sätt. Den sitter jag fortfarande och skrapar på lite grann på ytan från olika håll så där. Försöker få svar på den men det tycker det är svårt. Har du någon idé? Du som ser här utifrån med det. Mm. Nej, men en sak som jag har tänkt på som det är svårt att prata om för att
när man talar om såna här saker så är det svårt att bli trodd. Men jag tror att den största paradoxen i ditt liv är att du är snäll. Vad menar du? Varför? Eller hur är det? Eller vad menar du? Så här. Ja. I de flesta familjer så går ju sånt här i arv. Det gick i arv från. Vi vet inte var din morfar fick det ifrån. Det fördes över till din mamma. Din mamma förde över det till dig. Men du har gjort någonting för att bli kvitt det. Du skriver i boken, och här tror jag dig. Du skriver, även om de flesta som skriver såna här saker tror man inte på, men jag tror det, att du aldrig, de här koleriska utbrotten som både din mamma och din pappa hade, de får du inte i förhållande till dina barn, till exempel. Så på något sätt är den här kedjan bruten. Och jag har ju givetvis inga svar, men det är någonting med dig som är så mystiskt, den här sökandet efter offentligheten, byggandet av en typ av persona som sen har så stora luckor så alla ser det egentligen. Jag tror att det var liksom det enda stället som du kunde fly till. Mm. Förstår du liksom? Mm. Det där är... Ja. Och då när du gjorde det så bröts någonting. För dig... Du behövde säga det till alla oss. Allt det här. Det var enda sättet att få det ur ditt liv. Vad menar du? Då är det alltså borta då? Du menar att nu, jag kan nu börja om? Det vore ju fantastiskt om det var så. Jag tror att... Jag säger inte att det inte är så. Jag menar ju att det här... Det finns också något som är i det här själv, alltså det här med att jag gräver så mycket i mig själv, som jag också funderar på varför gör jag det, som gör en del av det här offentliga också. Varför är jag en offentlig person? Varför väljer jag detta? Varför kan jag inte låta bli att dela med mig av mig själv? Vad är det för märkligt? Vad är det för skada jag har där? Och varför blir jag aldrig av med den? Och då har jag ju tänkt då, alltså nästan önskat för mig själv, att detta är den sista historien. Det här är historien. Mm. Eller allt andra försök som var i någon mening misslyckats. I poddar eller i kröniker eller i romaner, minnesromaner. Och att jag äntligen har då skrivit den där. Att jag äntligen har fått till den. Historien om mig på något sätt. Ja. Och att jag då kanske kan gå vidare. Mm. För det vore fan skönt att slippa återigen gå ner i den där, alltså i de där mörka minnena. Det är ju inte, alltså jag vet inte varför det, jag skulle gärna vilja slippa det faktiskt. Det vore otroligt skönt. Nej, men jag fick den känslan när jag läste boken att nu kommer ingenting i hans liv bli sig likt. Jag menar att jag pratar på det här sättet. Jag försöker inte vara inställsam här och smickra dig på något sätt för att vi gör den här intervjun eller har det här samtalet. Men du är en av få personer nu levande som har varit så offentlig med sitt liv och sin familj. Och vi som av någon konstig anledning började följa dig 2005 eller 2006 eller vad det var, vi drogs in i det. Det är ju en konsekvens av kändisskapet eller den offentliga positionen. Mm. Så var det ju säkert i Sven Stolpes liv också. Eller de andra så kallade storheter som har berättat allt. Men det var för mig som läsare då, eller som intvinnad genom fiktionen eller genom litteraturen i ditt liv, så var det som att stenen släppte. Men det väcktes också en ny tanke att nu kan ju vad som helst hända. Nu. Vad menar du, vad som helst hända? Han kanske sticker från landet.
Han kanske byter yrke. Det är kanske sista bokmässan. Ja. Det är kanske sista intervjun, det här. Ja, det vore ju... Ja, jag fattar vad du menar. Mm. Ja. Din mamma vill ju bli bortglömd på något sätt. Mm. Vill du det ibland? Nej, jag har inte det där alls. Jag vill ju bara bli omtyckt. Alltså, jag vill inte alls. Alltså, nu pratar jag framförallt om min familj. Alltså. Mm. Jag har ju en idé ibland att jag vill vara ensam. Alltså, varje sommar så säger jag till min fru, jag åker några dagar tidigare till Gotland och så röjer jag upp där. Och då tänker jag romantiskt att jag ska få vara ensam äntligen och skriva och dricka en whisky i kvällningen och sådär. Men första kvällen så får jag ju snart. Om min ångest är så, den är så intensiv att jag liksom... Jag fattar att jag aldrig lär mig det där. Alltså, jag vill ju bara vara med dem som tycker om mig och som jag tycker om. Och jag vill bara egentligen vara hemma. Alltså jag vill bara vara med mina barn och med min fru. Men de vill jag aldrig bli bortglömd av. Det är liksom det är omöjligt. Alltså. Mm. Det finns inte i världen. Alltså. Det får inte hända. Men tidigare så hade jag några idéer om varför du lyckas bryta den här mörkrets linjer då. Mm. Vad tror du själv? 1. Har du lyckats bryta den? 2. I så fall, hur gjorde du? Ja, men ja, det har jag. Jag är inte färdig, men alltså jag ska ju då säga att jag har gått i terapi i 7 år varje vecka. 7 år. Det är alltså många timmar. Olika typer av terapi. Och vecka efter vecka där vi pratat om de här sakerna. Till slut så lär man sig ju saker om sig själv och om beteendemönster och hur man bryter dem och sådär. Sen är jag ju då i grund och botten, tack vare eller på grund av min mamma, väldigt perceptiv. Jag hade en barndom där jag var tvungen att vara det. För att förstå farorna i rummet så var jag tvungen att lära mig liksom, innan och utan vad som triggade inte bara mamma utan olika människor. Jag kunde liksom förstå att nu kommer hon att bli arg innan hon själv fattade nästan. Alltså jag kunde verkligen se saker. Och det här är något som jag också kan använda på mig själv. Alltså min förmåga att uppfatta människor, den är stark också när det gäller mig själv. Det gör att jag är väldigt, väldigt vaksam på mig själv. Och jag betraktar mig själv och jag tänker på vad jag gör och så där. Och du pratade om utbrotten. Så där. Jag har inte fått ett utbrott på... jag har inte höjt rösten i vrede på 15 år, tror jag. Jag vet inte hur man gör det. Alltså, jag kan det inte. Därför att jag kommer från en barndom där man inte fick göra det. Där man var tvungen att vara tyst för mamma sover och sådär. Men däremot så är jag så här, när barnen skriker då kan jag, och jag säger gud, det här är ett dårhus. Då slås jag omedelbart av vänta här nu, det var ju precis det här mamma sa om hur det var hemma hos oss för 30 år sedan. Jag får aldrig mer säga dårhus. Och sen så gör jag inte det. Därför att jag tänker att det får aldrig hända igen. Alltså. Det får aldrig upprepas. Så att jag tror helt enkelt att de här barnen har gjort att jag verkligen är otroligt, otroligt hård mot mig själv. Minsta tecken på att någonting upprepas från förr så straffar jag mig väldigt hårt. Men vad är det du har sagt hos terapeuten som du inte sagt i offentligheten? Alltså jag menar inte så mycket faktauppgifter, utan vad är det för röst du har funnit där som du inte kunnat använda utanför? Nej, men det är inte... Det finns ju röster där som jag kan använda utanför. En del saker, alltså det som har hänt i min terapi de senaste 2 åren har jag sagt att det får jag aldrig, det ska jag aldrig berätta om någon gång. Därför att det är en del av mitt sätt att läka mig själv, att inte alltid dela med mig av allt. Så det är liksom något som vi bestämde tillsammans, att
du kan ju säga att du går i terapi, men säg aldrig någonting om vad som händer i det här rummet. Sa hon, och jag tyckte det var så skönt alltså. Men så att det är väl en del av en process att läka lite grann, att inte omedelbart känna för det första att oj, det här är innehåll. För att det är inte innehåll, det är ens liv alltså. Och för det andra att inte känna att det måste berättas för någon annan. Att jag inte ens måste berätta det för min fru, utan det finns saker som jag verkligen kan behålla för mig själv. Och det är ju för mig då, som är har varit ett ständigt läckage, så är det en otrolig insikt att man behöver inte, jag måste inte berätta för människor allting. Den insikten är ju, det kanske låter fånigt, men för mig är den är ju allt alltså. Men vad ska du livnära dig på? Du har varit i ett yrke nu 10-15 år. Nej, men alltså fan vilken bra fråga, för att det är ju min stora, det är klart att det är en stor skräck. Jag kan ju det här. Det här har jag ju gjort länge, och fan vad jag börjar bli bra på att liksom, men jag skriva om mig själv. det här är jag, så att, och jag är ju väldigt rädd för att jag inte kan till exempel skriva fiktivt, därför att jag kanske inte har den här gestaltnings den här förmågan, jag kanske inte har det bara helt enkelt, och det gör ju mig väldigt rädd. Jag har ju försökt skriva fiktiva romaner och misslyckats med alla. Men du har ju fler i familjen, du har ju fler syskon. De kan ju få varsin bok. Ja, exakt. Nej, men jag tror att det är... men du menar ingenting illa med det där, men jag tänker att det där är liksom... Så där ser man ju inte till Knausgård. Nu ska jag inte jämföra med Knausgård, men det är liksom någonting som i mitt skrivande... Jo, jag skulle gärna säga det till honom. Ja, men skulle du verkligen det? Alltså, ja. Det menar lite grann här att det, som, det finns någonting i det självupplevda som har blivit fult för mig och några andra, därför att jag kommer från en blogggeneration på något sätt, att det, som, det kan aldrig bli konst då, eller det kan aldrig bli kultur eller någonting, som jag ibland, som jag blir allt mer förvånad över, och som jag numera också kan säga nej, men det där är inte okej. Så att jag, när du säger så här, vem ska du skriva nu om, det finns en brorsa också, då tänker jag så här, nej, det där är inte, det där var hafsigt, kan jag tänka då, och kan jag säga då, och det sa jag också. Ja. Men även, du fattar vad jag menar. Ja. Vi börjar komma lite mot slutet nu. Ja. Vi har suttit men drygt en timme faktiskt. Hur har det känts, den här bubblan som jag talade om? Nej, men infann den sig? Jag tyckte den infann sig, vilket gör att jag nu då, när jag återigen tar in publiken, så får jag då ångest över att de har suttit där. Ja. Men du fattar vad jag menar. Men ja. Vad tyckte du? Infann den sig för dig? Du är ju en väldigt svår intervjuad person för en sån som mig. För jag har en metod som går ut på att de som inte är så vana att berätta om sig själva öppnas upp. Och de flesta är inte så himla självmedvetna heller. Så att den här inledande frågan som jag ställde till dig när du kastade tillbaka den frågan, varför frågar du så där? När jag frågade vad skulle din mamma tyckte om titeln på boken? De flesta svarar ju bara. Alltså artigt. Ja. De har inte den självmedvetna rösten i huvudet som hela tiden väger av och liksom guidar den genom en intervju. Men jag måste säga att det här var en stor läsupplevelse. Ja, kul. Jag tror att om schablonbilden av vem du är har varit väldigt stark, så tror jag den kommer börja förändras nu. Jag tror inte att man efter att ha läst den här boken kan ha den bilden som många haft av dig tidigare. Det är omöjligt. Det är helt enkelt någonting som är nytt i ditt liv.
När inte publik har jag en annan metod som är svår att köra nu. Det är att jag bara sitter tyst. Jag vet, det är så vidigt. Men jag tänkte att jag ska bara vara tyst också. Får se vad som händer. Och det blev ju jättemärkligt. Men jag tänkte... 95% av alla människor börjar prata då. Och det här är ju en gammal insikt bland journalister att då kommer det bästa. Ja, jag vet, men jag tänkte att... Så man jobbar upp den här lite dåliga stämningen. Intervjupersonen tänker, är han galen? Ja. Vad håller han på med? Han har tappat tråden. Han har inget slut. Nej, och då jag säger, märkt, det är väldigt effektfullt det du gör när du är tyst. Ja, men jag visste att du inte skulle gå på det här. Jag har haft lite ångest inför den här intervjun faktiskt. Nej, men jag tyckte bara att det var otroligt fint samtal tycker jag. Vad ska du göra ikväll då? Jag ska... signera en gång till någonstans utanför mässan och sen så, jag kommer signera här också tror jag, eller hur, någonstans. Ja, och sen så ska jag äta middag med min agent Filip Sane och sen ska jag hem och sova. Starkt slut. Alex Schulman, tack för idag. Tack så mycket.